Lös ekvationerna. Vi har... Vi dividerar båda led med 2 först. För att bli av med 2 där. Så x upphöjt till 2 är lika med 4. Och sen har vi 18 där. 9, 49. Där vi roten ur av båda. Så att x blir... X upphöjt till 2 blir x upphöjt till 1 istället. Där vi bara x. Positiv, negativ, 7. Så x1 är negativ 7. X2 är 7. Eller positiv 7. Okej. Vi ska bli av med 10 först och sen 5. Så negativ 10 till båda led. Så 10 är, blir 0. Så 5x upphöjt till 3 är lika med 40. Dividera med 5. Så x upphöjt till 3 är lika med 8. Så tar vi tredje roten ur till båda. Så har vi, de tar varandra där. Så x är lika med tredje roten ur 2 upphöjt till 3. Så de tar varandra. Så x är lika med 2. Ni kan testa om det funkar. Vi provar A. Så 2x upphöjt till 2 är lika med 98. Så 2 multiplicerar med 7 upphöjt till 2 är lika med 98. Så ser ni redan att det är 49 gånger 2 är 98. Och det passar även för negativ 7. Därför 2 multiplicerar med negativ 7 upphöjt till 2 är lika med 98. Så har vi 2 multiplicerar med 49. Det blir positivt därför det är upphöjt till 2. Ska titta på B. Så har vi 5 multiplicerar med 2 upphöjt till 3. Och där med 10. Det är vänster led. Så 5 multiplicerar med 8. Och där med 10. Så 40 och där med 10. Då är det 50. Höger led. Det är också 50. Så den här är rätt.